Milo. Hey. Hey. What are you doing? I'm cooking. I'm helping in my wife. What kind of food? Basically, she's cooked in the shrimp, fish. Morge. Morge. Mutton. And now mutton. Goat. Pulao rice. And onion fry. Vegetable curry. So I'm helping. Está en vídeo. Bangla mat ikväll hos Raju. Gott, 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 gott. Ja, vad ska du säga då? He's burning money for other way. Vad ska du säga? Passenger, okej. Det är sjuka biscuit. Det är sjuka. Ja. Ja, säg då. Jag har en lego. Ja, vad är det? Va? Okej. Jag har Lego hemma. Jag har ju massa. Öppna, jag kan inte se det. Är hon lite rolig, eller? Ja. Är hon lika rolig som Mike med Mike och Mike, va? Inte slå försiktigt bara. Nej, det går Milo Chatrai. Ja. My son is taking milk, maybe need rice is good for milk. Milo! Är det galet? Milo! Milo is very happy.